Jag heter Ulla Gertsen Elm och min föreläsning handlar om hur man kan förhålla sig till att tävla eller att bara tycka att tävling är en social verksamhet. Min föreläsning handlar också om att det är jätteviktigt att skilja på person och prestation och att du har ditt människovärde kvar hur dålig eller bra du än är. Den handlar om begreppet rättvisa, vad det står för. Och den handlar också om att det är viktigt för dig som idrottare att aldrig låta någon annan bestämma hur bra du ska bli. För du hittar alltid vägar dit du vill om du bestämmer dig för det.